välkomna ska ni vara till det här seminariet mot 2030 är det hållbarhet som är den nya affären. Arrangerat av Stockholm Environment Institute, SI, och Världsnaturfonden, WWF. Jag heter Odabas och jag är ekonomijournalist och moderator, och det är jag som ska guida oss genom de här närmaste 3 timmarna som vi ska spendera tillsammans på det här otroligt aktuella och väldigt spännande och intressanta temat. Mycket välkomna vill jag också säga till er som följer oss via livesändningen. Ni kan vara med och twittra, och det kan förstås också ni som sitter här i lokalen göra. Vi kör på hashtaggen mot 2030. Hashtag mot 2030. Så var gärna med och diskutera där. Jag har redan sett att det är stort intresse där. Lite frågor innan vi ens har börjat. Det tycker jag tyder på ett bra samtalsklimat. Vi kommer att få höra väldigt mycket spännande saker den här förmiddagen, och ni ska också få vara med såklart och ställa frågor och till och med diskutera framåt slutet av den här förmiddagen. FN har ju satt upp 17 hållbarhetsmål för drygt ett år sedan, 1,5 år sedan är det snart. Agenda 2030 kallas det för, och regeringar världen över har nu tagit tag i de här målen och använder dem för att sätta upp policies och styrmedel. De här målen är ju även ytterst relevanta för näringslivet, och det är många bolag som inte bara har börjat fundera utan också göra en hel del för att vara med och uppfylla de här hållbarhetsmålen. De har haft 1,5 år på sig, de har tänkt lite grann, de har gjort lite i alla fall, och vi ska prata idag om de har gjort tillräckligt. Parisavtalet har ju nämligen ambitionen att vi ska begränsa den globala uppvärmningen till helst 1,5 grad om vi får riktigt som vi vill. Det är ratificerat det här avtalet av 2/3 av parterna, men om man tittar på de frivilliga åtagandena så kommer inte det räcka alls till 1,5 grad. Det räcker till 2,7 grader som det ser ut i dagsläget, och det finns heller inga bindande mål, nationella utsläppsmål i det här avtalet. Så det återstår ändå en hel del. I Sverige har ungefär vart 4:e storbolag räckt upp handen och visat någon slags intresse för att vara med och begränsa sina utsläppsmål på den här resan. Några färre har gjort någonting ännu mer konkret, och det ska vi prata om idag. Vi ska prata om näringslivets roll i den här agendan. Vad kan näringslivet göra? Vad görs? Vilka modeller och verktyg kan man använda sig av, och hur kan man få in hållbarhet i sin affär? Är företagen tillräckligt ambitiösa eller krävs det mer? Många spännande talare här idag. Vi kommer att börja med ett antal presentationer. Om ni har frågor så vifta bara, så ska jag se till att vi plockar in det vartefter. Mot slutet så ska ni få en lite längre stund, diskutera de här frågorna i lite spontant formerade smågrupper. Och då tar vi sedan med oss era reflektioner upp till panelen som kommer alldeles på slutet. Så ska vi prata med en minister också, så vi har en hel del att göra den här förmiddagen. Det är helt enkelt bäst att vi börjar. För att starta den här morgonen så vill jag välkomna upp på scenen han som är vd för en av de mest inflytelserika environment policy think tanks faktiskt. Fick pris alldeles nyligen. Välkommen Johan, Kuylenstierna, vd för SI. Tack Mia. Jättetrevligt att vara här och få inleda den här spännande dagen som ju ska handla väldigt mycket då om huruvida Agenda 2030 är bra för framtidens affärer. Jag tycker att frågan är alldeles för vagt ställd. Det finns inget val helt enkelt. Agenda 2030 är framtiden och man måste förhålla sig till den om man vill driva affärer i framtiden 2030. Att vi lever i en helt ny värld, det är ju ingen tvekan om. Det räcker ju bara att gå till NASA som by the way nu har släppt väldigt mycket av sin forskning öppet för alla att använda. Bara det visar ju på framåttänkande. Om man tittar på deras bilder på jorden, nattbilder, så ser vi ju att det är människan som präglar den här planeten. Vi har liksom inget val när det gäller förvaltning om vi ska hantera de framtidsutmaningar som vi har. Det som är så viktigt i det här, det är ju att vi har olika visioner. Idag står vi i en brytpunkt. Om vi tänker Trump på ena sidan så kanske vi tänker på den bilden till vänster.
där kanske. Det här är framtidsbilden som då många just nu kanske har. Vi går mot en allt osäkrare framtid. Och precis som Mia sa, när vi tittar på klimatavtal och alla de fina avtal vi har så räcker det inte. Utan vi är kanske fortfarande på väg dit. Samtidigt så vet vi att det är dit vi vill. Och det finns ju goda möjligheter att nå dit för första gången. Om vi tar på allvar de frågor vi står inför och ser möjligheterna med utveckling istället. Vi som kommer från den delen av världen som jag representerar, miljösidan kanske i första hand, vi älskar ju de här bilderna. Vi tror ju att visa på katastrofer är någonting som får människor att agera. Är det så? När ni vaknar på morgonen, är det första ni gör det är att vilja se en bild på en naturkatastrof och tänka, ja, där satt den. Nu tänker jag jobba stenhårt för att rädda världen. Eller är det så att vi istället måste tänka i helt andra och nya banor? Ja, så här stod du på Köpenhamnsmötet 2009 och nu kommer jag till det här med ledarskap. Och en av de absolut viktigaste punkterna, när det handlar om ledarskap så handlar det inte bara om nya affärer idag. Utan näringslivet och många andra måste ta ett mycket större ansvar också för de politiska processerna och driva på. För vi gick ifrån den här situationen, en klassisk bild från Köpenhamn 2009 när avtalet höll på att spricka, till 2015, precis som Mia sa, då vi plötsligt fick ett globalt avtal som trots sina brister är helt fantastiskt. Klimatavtalet, hållbarhetsavtalet i september samma år. Helt unikt och nytänkande. Och en av de absolut viktigaste sakerna i det här, det var just den drivkraft vi hade sett under bara de 6 åren som är mellan Köpenhamnsmötet och mötena i Paris och New York. En drivkraft som gjorde att vi helt har transformerat nyckelsektorer, åtminstone börjat resan att transformera nyckelsektorer som är helt avgörande för om vi ska klara av de här utmaningarna. Energisektorn till exempel. Men även andra sektorer som på ett helt annat sätt än tidigare tänker framåt. Vad måste vi ha för lösningar för den hållbara energiförsörjningen i framtiden och som dessutom då hjälper klimatet. Och det är ju väldigt spännande att visa den här kurvan över utvecklingen av priset på solenergi från 2009. Den här kurvan är från 2009 fram till 2015. Det här är en ledarroll, det här är ett sätt att driva på utvecklingen. Och för att man ska kunna få en sån utveckling så krävs det ju ledarskap från de som utvecklar teknologi, ledarskap från de som ska använda den, men också politiskt ledarskap. Till exempel Energiewende i Tyskland som drev på en transformation i energisektorn. 2009 är där uppe, världens ledare vågar inte fatta beslut om ett radikalt klimatavtal. 2015 är där nere och vi får ett starkt klimatavtal. Och det här är en av orsakerna bakom det. Men det andra är ju också just det faktum att nya aktörer trädde fram. Och det var fascinerande att vara i Paris 2015 och lyssna på alla de näringslivsinitiativ som presenterades där. Rätt mycket ord fortfarande. Vi ska bidra och vi ska göra det och vi är 1000 företag och vi är bäst. En del handling krävs fortfarande, men många städer som också trädde fram och sa vi ska bli 100% förnybara 2030. Det kanske är visioner, det kanske fortfarande är utmaningar som man inte riktigt förstår hur man ska hantera. Men det handlar om att driva utvecklingen framåt och det är precis lika viktigt, tror jag, egentligen som att sen jobba med de tekniska lösningarna och så vidare. Den här goda kraften, visionen, viktigare än någonsin, som genererar de här nya affärsidéerna. Oavsett om en del av dem kanske blir på marginalen eller faktiskt transformativa. Allt från lånegarderober till en svensk stålsektor som har vågat ta väldigt vågade steg framåt och sagt att de ska vara fossilfria 2050. Otänkbart bara för några år sedan. Men även till exempel inom transporter, bygga och så vidare. Och det som är intressant är ju att vi ser mer och mer nu idag också att det blir krav på att titta på riktigt svåra frågor kring förvaltning också, till exempel inom näringslivet. Och att man kan se att företag som inte har koll på sin förvaltning, vilket inkluderar ju naturligtvis till exempel leverantörskedjor och sånt, de står inför risker och det är många som börjar trycka på det här. Och det här tror jag kan leda till ganska stora förändringar i synsättet kring hur näringslivet måste jobba. Och det andra som också har varit en positiv förändring, det är att man istället ser möjligheter. Investeringar
De enorma investeringar som vi har till exempel i infrastruktur över hela världen är en möjlighet men också en risk om vi inte får dem rätt. För idag vi investerar och bygger morgondagens samhälle för 2050. Får vi inte investeringar rätt nu så står vi inför enorma utmaningar. Vi når resultat. De senaste 3 åren så har utsläppen av koldioxid inte ökat. Det här är inte så många som känner till det, men de senaste 3 åren har vi planat ut kurvan trots en globalt växande ekonomi. Det här är fantastisk utveckling. Vi har inte böjt den, men vi är absolut på rätt väg och det visar att det ger resultat. Alla har bidragit till det här. Men vi har också nya problem. Vi kan se diskussioner om det kommer upp. Det här är kobolt. Och ska man ta ledarskap i den här frågan och lägga på hela Agenda 2030, då räcker det inte att lösa klimatkrisen genom att skapa helt nya problem, framförallt i andra delar av världen. Man måste också våga adressera de nya problem som kommer upp. För det är en komplex fråga det här. Och man kan ju naturligtvis inte acceptera att vi istället exploaterar naturresurser på andra håll i världen, billig arbetskraft, för att vi ska kunna ha flashiga elbilar i Stockholm. Det är liksom inte helt acceptabelt. Så visst finns det motståndare, en del västerut, som tycker att det här med klimat kanske inte är så bra eller så viktigt. Men vi vet ju också, även i västerut, om vi tar USA, så finns det också väldigt starka krafter idag som verkar i rätt riktning. Och de finns inte minst inom näringslivet. Och Stockholm, Sverige, ska självklart ligga först. Och svenskt näringsliv har ju allt att vinna på det. Så det var en kort introduktion. Tack så mycket för detta, Johan. Stå kvar här så pratar vi lite. Kom! Johan, du öppnar ju upp där precis på slutet. Du kommer alltid in som den väldigt kunniga men också kritiska personen. Och du sa här också att det är mycket ord i näringslivet och det är mycket löften och sådär. Kan du ge några konkreta exempel på bolag som du tycker gör någonting riktigt duktigt? Det finns många bolag, men jag tycker egentligen ibland att det är kanske mer intressant att lyfta just sektorer som försöker att driva frågor framåt. För jag tror att bolag kan och ska naturligtvis försöka positionera sig i den här agendan, precis som alla andra agendor. Men samtidigt ska man få till riktigt stora förändringar, då är det ju viktigt att hela sektorer kommer fram. Energisektorn är ju intressant på det sättet. Va? Det är ju liksom en sektor som driver på utvecklingen. Jag lyfter ju stålindustrin som jag tycker är väldigt intressant, som vi har jobbat med i många år. Där man börjar med en sektor som är, eller hur, rätt konservativ, rätt stora motståndare, och så plötsligt så kan man se att en mental förändring sker där man ser att okej, vi är spets när det gäller kvalitet, vi är spets på en rad olika saker. Varför ska vi inte vara spets här också? Och då man seriöst sätter sig ner och funderar, hur kan vi ändra hela vårt sätt att operera? Så stålindustrin till exempel i Sverige tycker jag är intressant. Skogsindustrin också spännande, där man ser sig själv som en del av lösningen, direkt kopplat till affärsidéerna. Men sen tycker jag också uppvaknande finanssektor. Ingen tvekan om det. Skandia är ett bra exempel. Lena som har jobbat stenhårt med att få in de här med sociala frågorna, för de är tuffare ibland att få in i hållbarhet, och visa på att det här är bra investeringar, en sektor som driver på. Och sen livsmedelsindustrierna, jätteintressant samtal bara för några veckor sedan som organiserades av ICA, där man tittade på hur kan vi minska matsvinnet. Och det är också en sektorsfråga, man visar att man har ett gemensamt intresse att ta ett ansvar för en stor fråga. Det finns många sådana exempel idag som jag tycker är väldigt bra. Skulle det kunna vara ett tips till näringslivet? För det står ju bolag, jag fick på Twitter här redan på morgonen, hur ska bolag hantera den här agendan 2030? Det är väldigt breda mål, det är många mål, det är breda undergrupper och hit och dit. Ska man agera sektorsvis? Jag tror att man ska försöka agera ganska mycket sektorsvis, därför att det är ingen tvekan om, och det kan vi ju se även när man lyssnar på många bolag på i de här förhandlingarna och så vidare, att man kan komma ganska långt. Alltså man kan vara drivande och man ska vara drivande inom sin sektor, men ska man få till en transformation i samhället, alltså verkligen förändra systemet. Det går ju tillbaka till Donella Meadows principer om how to intervene in a system, or the best places to intervene in a system. Hon konstaterar ju att ska man verkligen förändra saker så måste man ju förändra på ganska stor skala. Och då tror jag ändå att man har allt att vinna på att även få med sig hela sektorn, även de som är långt bak. För annars så finns det hela tiden den här risken att hamna i priskonkurrens. Man vågar inte riktigt ta de här sista stegen. Och det finns allt att vinna på det. Och jag tror att fortfarande så kan man vara konkurrenskraftig inom sin egen sektor genom att ändå gå längst.
Man ska vara först i sektorn, men man ska ta med sig de andra. Ja, man ska försöka i alla fall ta med sig de andra. Jag tror att man har allt att vinna på det. Och det är ju liksom en positiv... Jag tycker återigen, nu har vi jobbat vidare med stålindustrin. Och nästa steg de tar nu, det är ju att försöka fundera på hela deras begrepp som de har tagit fram. Samhällsnytta, att man ska generera samhällsnytta. Och så har man kopplat det till de 17 mål, eller ska koppla dem nu till de 17 målen och fundera på vad betyder då det. Och det är lite intressant därför att näringslivet tycker jag i Sverige fortfarande är fast ganska mycket i miljötänkandet. Men man väl börjar prata, om man går till svenskt näringsliv och förklarar, ja men det faktum att bolag betalar skatt eller det faktum att ni anställer miljoner människor i Sverige, det är ju hållbarhetsagendan. Det är ju inte något annat. Så att om man är lite smart med hur man diskuterar den här agendan så ser man ju att man bidrar ju väldigt mycket till alla 17 målen och då kan man plötsligt se att det går upp ett ljus och säga, ja just det, var bra. Det har ändå hänt en del. Det är en stor diskussion på bred front i näringslivet Absolut. om just samhällsnytta, till exempel i stålindustrin som du säger och i finanssektorn också. Ja. De har ändå börjat att prata om det. Stora små bolag, ska vi säga något om det? Det är klart att de stora bolagen är viktiga här, men om man är ett litet bolag, hur ska man Ja, precis. Och det är ju mycket tuffare ofta för små bolag kanske att åtminstone liksom positionera sig eller visa vad man gör. Samtidigt så är ju de små bolagen de största arbetsgivarna om man tar den samlade sektorn. Jag tror att, återigen, som jag sa så är det väldigt viktigt att få till en öppen, transparent, positiv samverkan mellan politik och bolag. Som till exempel Sida har också i deras Swedish Leadership for Sustainable Development. Det är lika viktigt tycker jag att man verkligen får till en samverkan mellan bolag och alla de leverantörsled som de har och jobbar långt tillbaka. Ofta säger de att vi kan bara jobba 2 steg och så vidare. Men att verkligen tänka hela kedjor, till exempel den här koboltfrågan. Hur får man med sig liksom hela sektorn bakåt? Och där tror jag stora bolag har en viktig roll att spela också. Att hjälpa även de medelstora och små företagen framåt i det här arbetet. Så att stora och små bolag tillsammans med politiken och Absolut. akademin, det är viktigt. Jag tror att samverkan är mer viktigare än någonsin och det handlar ju om att visa då de krafter som just nu verkar åt motsatt håll att vi kan tillsammans driva utvecklingen i en riktning som är positiv för alla människor. För där har vi mycket kvar att göra. Man ska inte liksom sopa undan populismen och säga att det är folk som inte fattar och så vidare. Det är en lite elitistisk debatt fortfarande kring hållbarhetsfrågorna och att nå ut med diskussioner, att faktiskt det här med de visionerna som jag visade i början, det handlar väldigt mycket om det fortfarande därför att det är många människor som känner sig utanför de här frågorna och därför tycker jag återigen det som Skandia gör och jobbar verkligen med de grupper som inte kanske känner att de är en del av den här utvecklingen framåt. Det är precis lika viktigt i hållbarhetsdebatten. Du sa här inledningsvis att näringslivet behöver ta ännu större ansvar för politiska processer. Ja. Inte kanske fel att säga ansvar för, men de har ett väldigt stort ansvar att vara engagerade i politiska processer idag. Det som var så uppenbart i Köpenhamn, det var ju att den liksom gamla politik, jag tycker för övrigt att Köpenhamnsmötet var otroligt lyckat. Fantastiskt bra. Det är du ganska ensam. Jag är inte så mycket längre, men jag var ensam i början. Men ibland är det så att om inte ett system fungerar, och det multilaterala förhandlingssystemet vad gäller klimatförhandlingar fungerade faktiskt inte. Alltså det var en gammal värld. Man var uppdelad i rika och fattiga länder och man var uppdelad hela tiden. Uppdelad var man. Och då var det tvunget att få komma till totalt haveri. Och jag tror att andra kan känna igen det i sina organisationer. Att ibland är man så låst i strukturer att det krävs liksom att det går åt helvete för att man ska kunna få en förändring. Och det var Köpenhamnsmötet. Och det som triggade mycket där och som verkligen betydde någonting inte minst, det var ju då att nya aktörer tvingades att gå in och säga nej men alltså den nationella politiken kan inte hantera det här själva. Men vi ser ju nu möjligheterna. Vi måste gå in och visa att vi har verktygen och vi har kraften och vi kan bidra. Istället för att hela tiden vara emot. Alltså antilobbyister så blir man ju positiva lobbyister att driva på utvecklingen framåt. Och det bottnar i, hoppas jag och tror jag, i att man faktiskt såg affärsmöjligheter i det här. Transformation är ju superbra. Om man ska göra om allt i samhället, det är ju massor av pengar. Massor med affärer där. Men det du säger, i ljuset av det du säger nu, att Köpenhamnsmötet kanske ändå var lyckat för det ledde till att Paris blev av helt enkelt. Precis, att det tog steg framåt. Är det så man ska se det som händer på andra sidan Atlanten nu? För det är ju många som är oroade för just hållbarhetstänket och klimat. Ja, jag tycker så här, tyvärr får man väl säga att det är himla spännande just nu. För det är liksom, i USA så ser man ju att nu har det plötsligt blivit verkligen 2 krafter emot varandra. Det är liksom en politik som helt klart är bakåtsträvan. Det kan man ju bara konstatera, oavsett om han ibland säger vissa positiva saker.
Men liksom, det är ju en bakåtsträvande politik och kan omges av en gammal bransch som ju ger honom stöd. Det var ju pinsamt att se bilindustrin, hur de agerade i USA tycker jag. Fossilindustrin är ju inte så konstigt, jag menar, det kan man ju förstå på något sätt. Men det finns en del andra också. Och sen finns det ju en jättekraft i den nya industrin som visar att det finns faktiskt vägar framåt. Vi är inte alls beredda att backa. Delstater, städer, vi har kommit så långt i den här utvecklingen. Andra länder som ligger på. Så just nu är det en kamp tycker jag mellan två krafter. Och i en sån kamp så är det ännu viktigare att de här positiva krafterna vågar att stå upp och säga vi tror på framtiden framåt. Jag var ju tvungen till och med att twittra att jag måste börja dricka Starbucks kaffe nu. För att hans motståndare har ju sagt att man ska bojkotta dem. Ja. Jag är inte så förtjust i Starbucks, men ja, det har gått så långt. Det är bara att dricka. Mm. Ja. Då är vi inne på det som jag tänker att jag ändå ska avsluta med att fråga dig. Ledarskapet, du pratade om ledarskapet också. Det är väldigt viktigt att våga vara lite obekväm och Absolut. fatta djärva beslut. Du sa till och med att ledarskapet är minst lika viktigt som tekniken, den tekniska utvecklingen som ändå på något sätt pågår. Kan du ge några goda exempel på bra ledarskap idag? Att du ser? Bra ledarskap idag? Jag tycker att det finns väldigt mycket bra ledarskap idag. Och jag vill inte ge för mycket goda exempel för att då plockar man ut någonting och så inte andra. Alltså ledarskap som genomsyrar en organisation tycker jag är jätteviktigt. Och det finns ju precis lika många liksom vd:ar som liksom går och pratar och tycker att det är viktigt som att det sen finns otroligt mycket medarbetare som visar ledarskap i sina respektive organisationer. Och jag tror att det är det som är ledarskapet, när man får hela sin organisation, hela sitt bolag att jobba framåt. Det är det gemensamma ledarskapet. Man ska inte fokusera för mycket på personer tycker jag. De är viktiga därför att de kan ju föra ett budskap framåt, men det händer inte så eller bakåt, men det händer inte så mycket om man inte får med sig alla. Så att det finns idag tycker jag många branscher, företag som har lyckats med just det här att få in det i sin verksamhet och det tycker jag är riktigt ledarskap. Men sen jättekort bara exempel, jag var i Colombia förra veckan och det jag tyckte var så otroligt spännande där, vi träffade massor av organisationer och även näringslivsorganisationer, vi ska eventuellt öppna ett kontor där och det som var spännande var att när de presenterade, Colombia var ju föregångare på hållbarhetsmålen, när de presenterade sitt arbete då vävde de in hållbarhetsmålen, alla 17, mycket kring social hållbarhet, in i hela sin presentation. Det var så här, det här är vi, där gör vi. Och by the way så jobbar vi med hållbarhet där uppe och så visar man de här 17 snyggt där. Eller folk som står med målen. Utan de vävde in det i all presentation. Så att varenda slide visade hur den här delen... Hur kommer det sig att de har kommit längre? Jag tror att det är så... De har en snabb utveckling. De konfronteras med mycket mer stora sociala problem i sina länder. När det gäller Colombia så är fredsprocessen en så viktig del. Så de förstår att ska de lyckas i sitt samhälle så måste de verkligen få med sig nu alla människor som känner att de är utanför. Det är så uppenbart där. Men jag tror att vi kan lära oss någonting av det även i Sverige. Jag skulle verkligen vilja se hur man mycket mer i sina presentationer och inte bara då när man ska prata på såna här konferenser utan generellt faktiskt när man är ute koppla på de här fantastiska hållbarhetsmålen till sina corporate presentations. Integrerat, då börjar det bli spännande. Så man inte lägger det bara som en sista bild i slutet med de 17 och säger titta. Då har vi Colombia som gott exempel. Det är precis det här vi ska prata om resten av dagen. Stort tack Johan. Tackar. Du kommer tillbaka sen i panelen. Då har vi satt ribban högt från början, inte bara prata utan nu ska vi göra. And now let's change language. And I'm going to present one of our international guests here today. We actually have two. This man has a PhD in artificial intelligence. He is a former tech entrepreneur and now he's CEO of something called FutureFit Business Benchmark, which is an open source tool, a concept that challenges and guides organizations to include sustainability in their business models. Welcome to the stage, Geoff Kendall. Thank you very much. Thank you. So thank you very much to WWF, Stockholm Environment Institute and Skandia for inviting me here today. We have a very strong connection with Sweden actually, although we're based in London, because our work is based very closely on the work of the natural step. Hands up, who's heard of the natural step? Wow, you say that in any other country in the world? And there's nothing, maybe one or two hands. One of the best kept secrets in the sustainability profession. I'm not going to spend too much time setting the scene because Johan did a fantastic job of that. But we've done some incredible things. This is Shanghai 30 years ago and Shanghai 5 years ago. 25 years difference in those two photos. Right. So we can change the world around us, but our impact's not always predictable.
Anyone shout out who knows what that is? Have a guess. It's a bird's nest found on a roof of a building in Tokyo made out of coat hangers because the crows couldn't find enough twigs and had learned that they could steal coat hangers instead. So it's ingenious but quite depressing. What about this one? Anyone guess what that is? It's okay, so it's a honeycomb from a beehive. But when the beekeepers rather, took this out of the hive in south of France a few years ago, they couldn't understand why there's all these blues and greens and reds and so on, until they followed the bees and found them going to the waste behind an M&M's factory, because it was a much easier source of sugar for them than going around flowers. So, if you're 5 years old, maybe you want to spread that on your toast in the morning, but most people don't, so the harvest was ruined. So our impact isn't always predictable in any way. You've seen plenty of photos like this. Johan was showing some as well. That's just the stomach contents of one albatross chick. This looks like it was taken 100 years ago, but actually it was last year in Beijing. Look at those smokestacks. It's just nuts. The disparity between the people that have lots and people that don't is just incredible. Why everyone needs a swimming pool on their balcony, I don't know. And of course, these things are all interconnected. So we have the massive refugee crisis in Europe, and what often goes unsaid is that a lot of the pressure in Syria that led to the problems we got today, not all of it, but a big factor was failed harvests due to more extreme weather events. 2 years in a row, which meant there was mass migration to the cities at the coast where the infrastructure couldn't sustain the incoming population. So that was part of the pressure cooker that has resulted in this stuff. So these environmental and social issues are all heavily interconnected. If you look at all of these graphs, the numbers here, the red ones you can't quite see, that's 1950. So we're really both hitting planetary boundaries, exceeding them in some cases, and our use of resources and so forth is going through the roof. And we're on a finite planet. We have to live within its carrying capacity if we're to ever reach the state of sustainability. So we've got to rethink how we do business, and to do that, we need to rethink how we value business. So Johan, one of the few things I understood from his talk was you mentioned Donella Meadows' report, How to Intervene in a System. Everyone, homework today when you leave this conference is to go and read that. It's only about 10 pages long, and it is absolutely fantastic for anyone who's seeking to understand where they can have influence, whether it's within their own business or globally. And the thing is, our entire economic system is focused on GDP as the measure of good growth, of value. And we do need a system that pursues increased prosperity, but we need to redefine what we mean by value. It used to be that we all talked about shareholder value, where businesses could legitimately focus on financial returns at the expense of everything else. And actually, it was good business sense to externalize every environmental and social cost you could, and privatize the gains. More recently, the last 15 years or so, we've had the notion of the triple bottom line. One of our advisors, John Elkington, came up with that phrase. More recently, it kind of evolved into the idea of creating shared value. It's a nice idea. It kind of sounds a bit like shareholder value, but nicer, so you can see why it resonates with CEOs. But the typical framing of the triple bottom line is these slightly overlapping circles, which is unhelpful, because if you're not really understanding it in depth, it looks like a lot of business exists independently of society and the environment. And often the shared value framing is used either to justify or at least focus on the good bits by ignoring the bad bits. And what we need is to rethink things in systems terms. So we talk in terms of system value, which is that business is addressing societal issues in a holistic way so that it's not hindering progress to a flourishing future elsewhere. It doesn't matter how great your products are and how good a story you can tell about how environmentally efficient they are, if the only way you can bring them to market profitably
is by using child labour in your supply chain, for example. So we need to look at this holistically, and that's what the Future Fit Business Benchmark sets out to do. Typically, we think of sustainability performance, and most companies report their sustainability performance backwards looking. Here's what we've done, rather than focusing on where we need to be and setting goals and targets around that. And we're going to hear from Dell shortly, the only other talk today that I will understand, where they have actually, they're one of the first companies to set targets around greenhouse gas emissions that do their fair share to keep us within the global carbon budget, which is great. But there are plenty of other things companies need to do to be sure that they're in no way undermining progress to a sustainable future. So we have to focus on the future, not what we've done. I don't care how well you did last year. How far have you got to go until you're doing no harm? That's the important thing, okay? And the only way you can define that is based on best available science, our understanding of what it's going to take to make society sustainable. The third thing about this is we wanted this to be a useful tool. It doesn't matter how kind of technically good something is if people don't want to use it and don't actually find it useful. And it's free to use. We're a non-profit based in the UK, and everything we do, we create and publish as a public good. So we start with a definition that, sorry, I'm not looking at my phone because I'm checking my Twitter feed. It's because I've been told I've got exactly 10 minutes to speak. So we start with a clear definition that future fit business is one that creates value while in no way undermining and ideally increasing the possibility humans and other life will flourish on Earth forever. I'm happy to share the slides afterwards, incidentally, if anyone wants them. How do you turn that into reality? Well, this is where the natural step stuff comes in. Fantastic work that was kicked off about 28 years ago by one of your fellow Swedes, Karl-Henrik Robert, to actually define what are the system conditions within which society would need to operate to ensure this possibility that humans and other life could flourish on Earth forever. It's not about utopia, it's just ensuring the possibility that that can happen. These system conditions are at the core of that. Originally there were 4. About 6 or 7 years ago, they started work on unpacking what the social system condition meant, which is the second one there. It's actually been broken down into 5 system conditions now, which are much more actionable for business. Even so, put this in front of the typical CEO, and she's not really going to know, what does that mean for me as a business? How do I ensure I meet this threshold? So that's where the benchmark comes in. So what we've done is we've taken that as a starting point, and through a consultation process with experts and the general public over a 3-year period, we turned it into a set of what we call break-even goals. So collectively, these 21 goals define the break-even point for business on the environmental and social dimensions of the triple bottom line. We've all heard the term triple bottom line, but really if you think about it, we only know what break-even looks like on the financial one. You have to make as much money as you spend, or you're not going to last very long. We've defined the equivalent for the environmental and social bottom lines, so we can understand exactly how much companies need to do before they're causing no harm, and we can also identify the companies which are having a positive contribution to society. So the first release came out in May of last year. You can download it and use it now for free, which sets out these 21 goals. There's just 3 examples that help you measure progress toward this break-even point. So it provides a North Star for business when it comes to sustainability. And a set of indicators measuring progress toward them. And we've designed it to be as simple as possible for companies to use, and at the highest level, you can just measure all of these things as a simple percentage in terms of where you need to be. That's great, and it's really important, but it doesn't tell the full story because a lot of companies are actually doing a lot of good in the world. So the second release, which is scheduled for this September, and we're working on now, also measures all of the positive ways a company can create system value by accelerating the future fitness of the system as a whole through its interactions with others, whether it's enabling its customers to become future fit or working with its suppliers to do so, and so forth. So I'm running out of time. So very quickly, 2 quick use cases, how you can start using this today.
Well, the SDGs, we're going to hear a bit more about the SDGs today, the Sustainable Development Goals. It's fantastic that we have this Agenda 2030 to say what we need to aim for by then. 17 goals, 169 targets. It's not company specific. It's actually quite hard if you're a company to look down this list and think, well, what do we do about these? And the danger is, and we've seen this already, some companies have gone out and looked down this list of targets and thought, oh, we can say something good about that one, and that one, and that one. Excellent, we've got an SDG strategy. Let's go back to business as usual because we've dealt with that one, which is really missing the point. What we've done is we've mapped the future fit break-even point to the SDGs, and you can look at all this online and see how they interact to basically say, if you're not pursuing this break-even point, here's how you might be unintentionally undermining progress elsewhere. Right? So if you're relying on a supplier who uses a very water-intensive production process and they're in a water-stressed region, you are actively contributing to the water-stress challenges of the communities in that region. So you're undermining progress. Even though you might not intentionally be doing so, this is something that you're mutually accountable for. Second use case, very simple. I mentioned that we have these 21 break-even goals. We have what we call a workshop in a box where you can print these out on postcards, download from our website. It's not quite on the website yet, so if anyone really wants this quickly, come and see me afterwards. Otherwise, it'll be up in a few weeks. And basically, you can just go through these goals and run your own workshop. We have a facilitation guide and stuff. And the reason for this is that typically when we've done this with companies, some goals don't really apply based on the company's business model. It's fine. Most goals, people look at you and say, well, that's going to take years and a lot of time and effort and management will. Well, yeah, of course it is. The economy is unsustainable. We all need to do a lot to change that. But typically 2 or 3 goals, people look at and think that's impossible. No way we can get there. And what they mean is that's impossible within the context of our current business model. That's the conversation they need to be having. How can we overcome those things that look impossible by rethinking our overall business model? So there are 2 use cases. Just 2 last points. The first is that typically the way we look at sustainability performance and measure so-called environmental, social governance, ESG performance in companies is through this idea of ratings, like things like Dow Jones Sustainability Rating and Good Guide and so on. And all these things are flawed in 2 ways. They look at current best practice versus tomorrow's required practice as defined by science. So you end up with distorted views like an oil company being rated as 87% sustainable because it's compared with other oil companies, which is nuts. And the second thing is that companies, the way that these companies are scored is they have to spend hundreds of hours filling in questionnaires to send them off to a rater who then tells them how sustainable they are, and they get no value out of this. There's nothing actionable. So the whole point of this being an open source tool which companies use themselves is that this is actually a valuable tool to guide decisions around innovation within your business. Only if and when you wish to publish this information for others to see, investors and consumers and so on, do you then need to get in an independent assurer to check that you've applied the framework in the right way. Grant Thornton, world's 6th biggest accounting and assurance firm, is building that assurance process for us. These are some of the other companies we're working with on the journey to future fitness who are helping us. You'll notice there are no Swedish companies there. There are lots of companies that have downloaded this thing and are using it. We don't require them to let us know. These are the companies we work very closely with as learning partners to refine the benchmark and make sure it works across all sectors. So if there's anyone in the room that thinks this might be of relevance to them, please get in touch. And I'm going to skip the summary. Okay, thank you. Now we'll take a couple of questions. Also, if you have questions, I'll let you ask a couple of questions. You say no Swedish companies yet? What would be your dream partner in Sweden? Oh no, that would be telling. We've spoken to a couple. So we want, so our 10-year vision is that every company in the world is reporting on their extra financial performance with as much, with as concisely, as credibly,
and as comparably as they do with their financial data. 10 years, in 10 years. Yeah. That's moving pretty quickly. We have to. I mean, we decided with this whole approach that we have to take a real startup mentality here. We know release one of the benchmark isn't perfect. We know it's good enough to be useful and usable. I spent 20 years in the tech sector, and the way you get a product to market is you make it useful and usable, get people wanting to use it, and then they'll tell you what's wrong with it and help you improve it. And we have to do the same here. Some of the global standards bodies and things go through 3-year consultation processes just to define what sustainability reports should look like. We haven't got time for this. So you have to work fast, the companies have to work fast, and you're talking about, it's actually about changing the business models. Where do you see the most progress? In what sectors of business life? Where do I see the most progress? I think the most progress is around clean energy and clean technologies, and energy, or at least the most promise around energy storage. I think that's going to be massive. We saw some of Johan's graphs around the cost of solar and stuff. Once you get the energy storage ramped up, and you see Tesla investing heavily in the gigafactory to hugely ramp up production of lithium-ion batteries, I think then suddenly all these investors who have assets in oil, coal, gas, even gas, which is supposedly clean and is cleaner than coal, but it's all relative. Those assets are going to be more or less worthless. Stranded assets. Yeah. Now, of course, the transition is really hard because all of our infrastructure is based on liquid hydrocarbons. But the more that our infrastructure changes to an electron pathway versus a hydrocarbon pathway, the quicker it will be a kind of I was going to say vicious cycle, but it's a virtuous cycle, virtuous cycle in replacing that. And it's really interesting to see that Shell in the UK yesterday announced that it's going to install battery chargers at all of its petrol stations, which is interesting. That's really interesting. So, yeah. So, questions for Geoff? Yes, please take a microphone and do present yourself very briefly as well. Good morning, everyone. I'm Malin from Save the Children. A most rewarding and interesting presentation. Thank you. You said we must rethink how we do business and how we value the shareholders' value. My question relates to children's rights. We at SAVE work hard to inspire companies to see their impact, the direct and indirect impact through their business operations on children. I was just wondering, have you embarked on adding that component to your value mechanism? Otherwise, let's decide to meet. Let's have a coffee after, yes. What is the company doing to accelerate our progress toward a sustainable future? The break-even goals, there's 21 of them. 11 of them are social. There's reference in there, for example, to child labour and stuff like that, fair employment terms, paying a living wage so that employees can afford good education and healthcare for their children. So it is kind of baked in, but I would love to get your feedback on whether there's still room for improvement. So to leave us with some kind of advice, if you sit here now in this room, or if you're looking at the live feed and you got this sense of urgency, where is a good way to start? What's a good way to start with this? At futurefitbusiness.org. Well, of course. And then you give Geoff all your feedback about how his tool is working in reality. So the thing is, we know what we've done isn't perfect, but we've had enough feedback from global companies, from academics and others who've said this is fantastic, it's exactly what's needed, and we want to help you refine it. I think we've been really lucky that we took the approach from day one, this has to be free to use. I spent 20 years in the tech sector, and what completely changed the tech sector was the shift to open source and open standards. And things, just give away IP that is pre-competitive so that everyone can accelerate their progress. And that's what we need in the sustainability space. This is a pre-competitive issue. So download the benchmark, let us know what you think, get in touch with us. We try and respond to everything. We've got a concept paper coming out next week
on what creating system value really means and how it's anchored in the work of the natural step, and we'd love to get feedback on that as well. And you only have 10 years to conquer the world. Yeah, we got to do it in 10 years. Yes. Thank you very much, Geoff Kendall. Okay, thank you. Now, moving on to a company who has really done a lot of work on this issue. Dell is working with science-based targets, and Louise is going to tell you how they do it and what science-based targets is. So Louise Koch, who is Corporate Sustainability Lead for Europe, Middle East and Africa at Dell. Welcome. Should be on? Yes, good. So thank you for the opportunity to come here today and speak on behalf of Dell. I am usually based in Copenhagen, so thank you for the kind words, Johan, about the COP15. I was actually not in Copenhagen in 2009. I was in Kenya working with solar-based water projects for a company called Grundfos. And I didn't need to be in Copenhagen to hear about climate change, because the Maasai people and the rural farmers, they were telling me about how the weather patterns were changing, how the rain wasn't coming in the right in the seasons it used to, and either was too little or was too much. So 2009 climate changes were very real also in Kenya. And now even more today. So, but that is not that is partly what we're going to talk about today, because I've been asked to share Dell's work on the science-based targets, and actually we were amongst the first companies to be out there in the world with the science-based targets in 2015. But actually we had the targets before then. We had them back in 2013. So this is what I'm going to share with you today, very specifically focusing on that part of the piece of the picture. Good. So first of all, definition of science-based targets. What are we talking about here? And it is targets adopted by companies. So it's a company-focused framework to reduce carbon emissions enough to stay below the 2-degree Celsius increase of temperature. So basically, you can read the definition. In short, this is what you need to do as a company if you want to do your part in reaching the Paris Agreement and keep temperatures below the 2 degrees Celsius maximum. And all know that we're not quite there yet in terms of the global scale. So science-based targets is one piece of what we do, but target-based sustainability is how we do things in Dell. Back in 2013, we launched our 2020 Legacy of Good plan, which is 21 goals, very specific goals across social, environmental, and in that sense also business focused, but social and environmental goals across our supply chain, our own operations, but also our supply chain, and also how we work in relation to our customers, the energy efficiency of our products being one of these. So our science-based targets, our climate targets are amongst these 21 goals. And actually we have an overall goal of creating 10 times net positive value for society. So I don't know how many of you are familiar with the net positive value framework? Yeah, this is a good this is a good crowd. And not many people again know about the net positive value, but this is basically to say, also as Geoff is talking about, less bad is not an option. It has to be, how can we as a company be regenerative? How can we contribute to the positive future? So we're working with that as well, and our goal is to create 10 times more positive impact for the world. So a handprint that is 10 times more than the footprint of producing and using our technologies. So, and this whole Legacy Good plan came out of a process in 2011, where we were looking at reassessing, okay, at that time Dell was working with sustainability goals as well, but more in silos and not with an overall strategic framework. So this became the Legacy of Good plan, and really looking at the materiality assessment of what is important, where do we have our negative impact, what is important in relation to our business. So there could be 500 goals, but we had to, I think 21 is still quite many. So
The environmental goals, we have 12 environmental goals, and you see them up here. So one is to reduce greenhouse gas emissions from our facility and logistics operations by 50%. So that's our scope 1 goal in terms of climate. And another one is to reduce the energy intensity of our product portfolio by 80%, because our assessments showed that where we had the big impact was actually not from our direct emissions, because we have a bit of production, but most of the production is from suppliers, so that's not within our direct scope. So our largest emission was in scope 3 in terms of the energy consumption of our products. And by the way, we're also working on the energy consumption with our suppliers to have them work with the energy reduction plans. So these were the goals, and then I've just highlighted this one because I'm very proud to say that that this year, or just last year, we have actually just reached our 2020 goal in terms of the amount of recycled material in our products. So that's a hooray for that. One down, and on track to meet the others as well. So this is our timeline. So we started out 2011 to reset Dell's strategy here on sustainability, and developing the legacy of good goals, which we announced in 2013. So this is when we actually came out with our carbon emission energy reduction goals. And then, of course, we had the whole Road to Paris movement and the science-based targets really coming in and taking a position and offering a framework that really tells you as a company also, so when is it good enough? And I think that is one of the challenges often when we look at sustainability goals. Often is relative in terms of percentage better improvements from last year or whatever, but these absolute sustainability goals, when it is enough, when are you actually at the benchmark, when are you on the positive side? So we thought, hey, yeah, that's a good idea to actually have that measured, and let's see if our existing goals can be approved according to the science-based target framework, or whether we need to adjust them. So we worked with the science-based target group, and actually the goals that we had and the methodology that we used to get there was approved, that this is a science-based target. So disclaimer, we actually came in backwards. We did not use the official science-based targets process, but our goals, the outcome, and I think that's what is most important, is the actual science-based target goals here. And now what's coming up in the future? Of course, these goals are going to be, they count until 2020. I actually just came from strategy sessions in the global team in Austin last week, and we're already starting to talk about, of course, so what's going to be next after 2020. And I can say that our next framework, our next timeline is going to be 2030. So we are starting up now to starting up that process, and of course the sustainable development goals will also be a part of the whole 2030 exercise. So that's a little bit of a pre-launch here. So this is our targets and our progress so far. And actually these numbers are by now a year old, because financial year 2016 ended 1 year ago in February 16. So at that time we were at 21.8%. I don't have the actual new percentage. We'll get that out in June. So, but almost halfway there. And in terms of the energy intensity of our products, where our goal is to reduce by 80%, so increasing energy efficiency, we are also more than halfway there with 43% of energy reduction. And this is really, so one thing is the energy use of products, hardware like computers or like servers or monitors. What we're also seeing as an IT company, that digitalization, virtualization, big data, Internet of Things, the whole digital transformation that we're living in right now is contributing to an energy efficiency that's much higher than what you can actually do with the hardware. So there's a huge potential here in terms of the digital transformation, also driving smarter cities, smarter buildings, smarter production, what have we. So, but we're not, that part is difficult to measure, however, because that's a lot of proxies when you get out. That's almost scope 4, actually. If there is a scope 4, I'm not sure. So, to round up, I promised to be short on time and then leave more time for questions and dialogue with you guys.
a few challenges and a lot of benefits. So some of the challenges we have faced is collecting and coordinating data. And I say you have to mean it. I mean, don't rush into science-based targets unless you have the organization behind you, unless you have the data sets. And obviously, if you don't have those data sets, then work to make sure you have them. It is a substantial exercise, but what we've seen is that we were working on it already, obviously, and it does give a lot of value to have the actual data. Then in terms of product design and innovation, so energy efficiency is one goal for our engineers, but of course it can never compromise the product performance. So it's balancing that, I can say putting in that balance, and in that way it's also become an innovation driver. So that's also in the benefits. But I love engineers because when you give them a challenge, it's never innovation out of the box, out in the blue. Here it's innovation into the box. It is keep the high performance, lower energy efficiency, design for recyclability, use no harmful substances, and use recycled materials as much as you can. So this is the innovation space that we're giving our engineers, and they love it. It's great. And last but not least, also balancing sensitive information with the transparent communication. We have a goal of we want to be very transparent, and we are very transparent. But of course, sometimes there is business sensitive information that we don't want to put out there. And one could be exactly how are we driving the energy efficiency of our products. Obviously, we don't want our competitors to. Well, on one hand, we do want them to also work with that. But obviously, this is some business sensitive information. And a lot of benefits as well. We are showing our commitment to sustainability as a company, so not only having our own targets, but also have them approved as science-based by an external and acknowledged organization or group of organizations. We have been getting a lot of attention and recognition as a sustainability leader because we were amongst the first 12 companies to have the science-based targets. I know the number is now 216 who have signed. 206 companies worldwide who have signed up, and I'm not quite sure as to the number of companies who actually have the targets today. We are creating energy savings for our customers, which is good for the planet, good for the customers, and also, of course, means that the customers will go for our products when they are the highest on energy efficiency. Most of the time, this is actually one of the things I see when I'm speaking to our customers and say, okay, so if you look at the total cost of ownership here, you can actually save money by choosing a more energy efficient product. And then quite often I hear, oh yes, but that's two different departments. So I'm in procurement of IT, but the energy cost is in the facility side, the operations in my company, says the company that we're selling to, or the public organization. So that's an invitation to companies and organizations to really combine those two sets of data and financial streams. Yes, we're driving innovation. As I said, this is also, when you hear Michael Dell talk about sustainability, this is one of the things that he's also pushing to the engineers. And last but not least, not only the science-based targets, but our overall commitment to sustainability is also, of course, contributing to showing that Dell is a good workplace, and that is needed also to attract the new generation of employees, the millennials. And I guess all of us here in the room today, we're kind of pre-millennials, right? So that's all from me in those short but hopefully efficient 10 minutes. And thank you, Louise. We give you a warm hand. Stay on the stage. Let's start with your questions. What are your questions for Louise? Yes, you'll get a microphone. My name is Anya Ip. I'm from the Stockholm Chamber of Commerce. So Dell is a private company, right? So do you think that that the company would be able to pursue as comprehensive of a sustainability agenda if you had to answer it to shareholders and Wall Street? See, that's a good question. Actually, we were also a listed company for around 2 years, from 2011 to 2013, which was when we were doing the first sustainability strategy and putting out the legacy of good plan. And then Michael Dell bought it back. So
So Was that it the does- reason he bought it back? no, it was not because of the sustainability. That was because he wanted to have again more. He realized so Michael Dell bought it back to be able to have the long-term thinking in terms of also where he wanted to take the company and investment in R&D and innovation. But that's kind of So, a sustainability agenda. It is a sustainability agenda, yes. So getting to that, so it is part of it, and I see it in companies all around the world. If there is a very value-based company and you have the freedom to make the decisions yourself, then I think it helps, definitely supports it. Yeah. Anything else? Louise, yes. I think it's switched Is it on? Yes, it is. My name is Erica, consultant working to infuse sustainability or sustainable leadership in SMEs. And I just wanted to know a little bit more if it's good to see that there's a substantial framework and very concrete with your examples you've brought out here. Can you also share a little bit about what you're pushing or influencing with your supply chain, which is obviously a big portion, I guess, of the work that needs to be done? Definitely. So, I mean, so in terms of our whole supply chain, we're working with the EICC, the Electronic Industry Citizenship Coalition. So that's a whole code of conduct, including both the social, environmental, and ethical areas. So we're working with now 100% of our direct suppliers in our supply chain, mostly from China, in our auditing and collaboration program. So working with ILO, workers' rights, and everything. And that's a huge one. And on the science based, on the carbon emissions and water emissions, again, all our 100 large direct suppliers, they're required by us to do sustainability reporting based on the GRI, and also to have energy emission reduction plans in place, and also water management, because we know that water is of course an issue also in China. So we're working with them and also requiring them to push on these demands to their suppliers, and we are actually also auditing and working with suppliers down to tier 2, 3, 4 in our supply chain. So the whole chain is present there. So to conclude, Louise, brief advice to those who is now very curious about how they could work with SBT? Yes, definitely. Well, go on the website, get more information. Also, get buy-in from your management, and that buy-in would come both from the value of having what you can measure, you can manage. So that's always a good argument with the management, but also the value of being a company that is forward thinking and part of the leadership in terms of sustainability. That is already now a competitive parameter, and it will be even more in the future. That's a good example of the brave leadership that Johan was asking for in the beginning. Thank you very much, Louise Koch. Thank you. Vi radar upp goda exempel på djärvt ledarskap här. Nu byter vi tillbaka till svenska och ska träffa ytterligare ett bolag som är ett exempel på precis det här djärva ledarskapet. Skandia har ju under lång tid och på ett mycket prisbelönt sätt jobbat med hur man räknar på värdet av hållbarhet just för försäkringslösningar, hur man integrerar hållbarhet i sin affär helt enkelt. Och nu ska vi få höra mer om det. Välkommen Lena Hök som är hållbarhetschef här på Skandia. Tack så mycket. Många gånger när man pratar om hållbarhet och så som det först kom upp i näringslivet tycker jag var vid Global Compact som FN lanserade och bjöd in näringslivet att börja titta på hållbarhetsfrågan på ett mer strukturerat sätt. Det här är ju Det här är ju ett sätt att kunna visa det lite övergripande. Egentligen, hur tar man in miljö och klimat, affärsetik, mänskliga rättigheter och arbetsvillkor strukturerat och utifrån vad man har störst relevans i sin verksamhet. Och så finns det ju en mängd underfrågor som kommer in där då också. Allt det här vilar då på allt ifrån FN-konventioner till olika internationella regelverk på en frivillig basis som företag kan vara med och bidra till att just minska skadan via sin verksamhet. Och just som vi pratat om, det blir ett riskperspektiv. Men det blir ett strukturerat sätt att ta sig an hållbarhetsfrågor. Jag skulle säga i finansvärlden och ur ett investeringsperspektiv så är det här någonting som också har fått fäste. Framförallt de sista åren har det tagits väldigt stora steg framåt. Inte minst skulle jag säga i den svenska
finansvärlden så har vi sett en otroligt gemensamt kliv framåt. Jag skulle ändå våga påstå att vi med några andra nationers finansbranscher är de som ligger bland de ledande. Jag tycker också lite symptomatiskt att vi har haft Sida som organisation som också initierat en dialog med just den branschen. För man ser investerarperspektivet är viktigt. Så den här då, do no harm, viktig grund. Nästa steg tycker jag FN tog när man gick ut med hållbarhetsmålen och sa att de här stora samhällsutmaningarna är så stora så vi måste alla vara med och aktivera oss. Det innebär inte bara stater då och ideella organisationer utan också näringslivet. Och den stora förskjutningen som skedde här ur ett näringslivsperspektiv, det var faktiskt att man säger att utöver riskarbetet, hur är vi med och hittar lösningar på de stora samhällsutmaningarna, de stora problemen som finns idag? Det här är ju egentligen att nyttja näringslivet när näringslivet är som bäst. För det finns idag ingen organisationsform som har bevisat sig så väl i att kunna faktiskt identifiera problem i form av kundbehov, faktum är, till att finna lösningar som man också på ett effektivt sätt kan göra skalbara och applicera internationellt på en internationell basis. Det finns inga organisationer som på samma sätt som företag har kunnat ta just det greppet med den storleksordningen. Och att då titta på vilka är de kritiska kundbehoven kopplat till kritiska samhällsutmaningar. Hur kan vi vara med och bidra med lösningar? Det handlar ju också om att man ska investera och kunna titta på hur kan vi investera i de här lösningarna? Hur kan vi vara med och bidra till att lösa problemen? Då jackar man in på det som näringslivet gör bäst. Och då måste man också se att det är viktigt att näringslivet ska ha en ekonomisk hållbarhet. Det är så man får in också företag i att långsiktigt integrera hållbarhet i affärsstrategier utöver riskperspektivet. Det är någonting som gör, just när vi pratade här om att shared value har triggat många vd:ar. Jag tackar tusan för det, för helt plötsligt säger vi att hållbarhet inte är vid sidan om. Det är en del av business. Jag kommer prata inte om alla dessa, det skulle man kunna göra. Skandia är ju i ett kundägt livförsäkringsbolag. Vi har ungefär 600 miljarder kronor under förvaltning. Det innebär också att vi till exempel förvaltar i fastigheter och vårt fastighetsbolag tillhör då bland Sveriges 3 största privata fastighetsbolag. Bara där kommer vi in i fastighetsbranschen. Vi investerar i en mängd olika bolag. Då har man ju nästan samtliga dessa frågor att fundera kring utifrån att ta en hållbarhetshänsyn. Samtidigt så ska vi maximera avkastningen. Det finns många frågor man skulle kunna ta upp. Jag kommer fokusera på social hållbarhet och det vi gör. Och vi försöker flytta fram positioner vad gäller forskning och utveckling och framförallt hur man värderar effekter kring social hållbarhet och kopplar det till ett ekonomiskt värdeskapande. Jag ser att det är absolut nödvändigt att vi går ifrån den villfarelsen att tro att social hållbarhet handlar om mjuka frågor. Det handlar faktiskt om någonting som många uppfattar som livsviktigt. Det handlar om liv och hälsa, hur vi mår här i samhället. Och med den inledningen skulle jag bara vilja att alla reser sig upp nu. Och så vill jag att ni bara skakar loss lite grann. Och jag vill att ni rör på er alltså. Det räcker inte med att man reser på sig. Utan det är bara så att man kan vara hur fånig som helst. Och gärna upp så här. Okej? Ni gör det? Ja, vad bra. Och ett litet hopp, det såg jag här också. Skitbra. Woo! Sätt er ner. Så. Eftersom jag har 10 minuter, totalt en kvart för den här passet, så kan jag bara säga att det där tjänar ni 22 minuter på. För stillasittande är en av våra största riskfaktorer idag. Ett stort samhällsproblem när Skandia grundades, det var bränder. Stadsbränder. Det här är Umeå dagen efter att staden brann ner i princip. 80% blev hemlösa. Försäkringsperspektivet innebär att man tänker på hur kan vi se till att investera förebyggande för att det här inte ska ske. Vad finns det för kunskap kring risker och utmaningar? Vilka metoder ger effekt? Att börja samverka med de som hade kunskap och de som också var det ideella sektorn i form av faktiskt brandkåren som på den tiden var ideell var livsnödvändigt för att få businessen att funka. Samma logik funkar ju idag om man tar försäkringslogiken på en av de stora samhällsutmaningarna vi har som är ohälsa. 2002 så var Sverige världens mest sjukskrivna folk. Det innebar att vi som hade då försäkrat människors ekonomi i
form av vår hälsoförsäkring gick 2,6 miljarder kronor back på denna försäkring. Och då kan man ju antingen försöka höja premierna för det har blivit dyrare och försäkra människors ekonomi vid ohälsa då folk blir långt mer mycket sjukskrivna. Eller så kan man tänka på hur får vi folk friska igen och hur kan vi då investera för att få folk friska. Det vi tittade på då, det här är en ganska enkel modell. Ekonomi och livskvalitet, plussidan, minussidan, det här är tidsaxeln, vi kan kalla den för livet. För vår del att titta på vilka sjuka, hur tusan får vi dem upp på banan igen, hur blir de friska? Vi investerade 5 miljoner kronor för riktigt bra rehabilitering. Vi lyckades stänga då kostnader för ungefär 200 miljoner kronor. Det här kändes ju som ett bra business case. Men att börja här och gå upp dit, det är självklart lönsamt både mänskligt och ekonomiskt att börja tidigare. Allra bäst är det att börja någonstans här, innan folk ens har hunnit bli sjuka, då marken börjar själva under fötterna. Det handlar ju om att ta risker på allvar och identifiera risker. Vår lösning var att vi började ge bort gratis förebyggande hälsotjänster, prehab, i form av KBT-terapi, sjukgymnastik, coachning, stresshantering etc. Varför gör man det gratis? Det låter helt vansinnigt. Ja, det är otroligt mycket bättre att bygga en bro än att försöka fånga upp folk här nere. Om du har koll på risker, om du har koll på vilka metoder som ger effekt och på kostnaderna som det innebär att ignorera en risk och sedan betala för problemet när det har blommat ut fullt ut. Om du tar de problemen på allvar så ser du att det är inte bara mänskligt sunt, det är också ekonomiskt lönsamt att investera förebyggande. Den här logiken är inte bara applicerbar på oss som ett försäkringsbolag. Du kan ta den mycket bredare än så. Jo, jag har lite spännande siffror här. Det här ger ju också en effekt. På 10 års tid har vi minskat sjukligheten hos våra kunder med 56%. Det är helt unika siffror. Det innebär att ungefär 80% att vi kunnat sänka premierna för våra kunder eftersom vi är kundägda och vinsten går tillbaka till kunden. Vi har sänkt premierna med upp till 80% för våra kunder på grund av att det här är så effektivt, både rent mänskligt men också då ekonomiskt. Och det innebär också att 94% av våra kunder är tillbaka på jobbet igen efter att de har träffat oss och varit med i använt sig av våra hälsotjänster. Det här i sig innebär ju ett helt annat sätt att tänka. Att faktiskt se på risker, mäta effekter och också koppla ihop till det ekonomiska värdeskapande. Inte bara utifrån en siloeffekt utan också titta långsiktigt. Det här kan man göra på långt mycket mer faktorer. Om vi tänker oss då Sverige och hela välfärdssystemet som en form av försäkringsmodell som det ju faktiskt är. Så ser vi vad är de stora riskfaktorerna. Psykisk ohälsa har varit mycket det som vi har jobbat med i vår försäkring. Men vi ser ju andra livsstilsfaktorer. Här har jag tagit 4 stycken. BMI, fetma, daglig rökning, fysisk inaktivitet och riskbruk av alkohol. Och för er som alla förmodligen känner till att rökning, det där är ju fruktansvärt ohälsosamt. Jag kan säga det att stillasittande, det dödar idag lika många människor runt om i världen som rökning. Så tänk på det. Vi skrattade lite grann när vi reste oss upp här och någon minut skakade loss. Det är livsviktigt. Och vad innebär då det här? Om man då tittar på de här 4 riskfaktorerna så vet vi evidensbaserat också vad konsekvenserna blir kopplat till de 14 olika sjukdomarna, de 14 vanligaste sjukdomarna som står för ungefär 40% av sjukvårdskostnaderna i Sverige. Typ stroke, hjärt-kärlsjukdomar, diabetes, KOL, olika former av cancer. Vi vet hur kopplingarna ser ut däremellan och då kan vi börja räkna på det. Det vill säga kan vi ändra de här riskfaktorerna kan vi räkna på antal minskade fall av sjukdom. Därtill också titta på den ekonomiska konsekvensen. Och då ser det ut så här. Det här är Skandias friskvårdskalkylatorn. Det här har vi lagt ut på nätet för att också vara med och inspirera andra. Vi kan se att om Sverige minskar riskfaktorerna vad gäller just de här livsstilsrelaterade riskerna så vet vi att man kan också, om vi minskar dem med 1 procentenhet så slipper 4 237 personer att bli sjuka sett på 5 års sikt. Samhället sparar 1 miljard kronor. Om man börjar räkna på det och titta på det så här, helt utifrån vad vi vet, mäter sociala effekter, kopplar det till värdeskapande, så kan man bli förvånad över att det förra året fattades beslut att man ska lägga ner 3 livsstilskliniker som drivs i Stockholms län.
För man har inte råd med dessa. Och då undrar jag hur den kalkylen ser ut. Särskilt med tanke på att just stroke och hjärt-kärlsjukdomar ökar i åldersgruppen 25 till 40 år. Jag tror att man måste räkna bättre på det som vi pratar för sociala frågeställningar, när vi pratar om hälsa, titta på effekterna. På samma sätt som vi utgår från att en läkare inte ger oss ett sockerpiller och hoppas på det bästa när vi är sjuka, så borde vi också titta på livsstilsförändringar, beteendeförändringar och räkna på konsekvenserna. Och gör man då det, och till exempel man kan ta det som ett företagsexempel också. Här har vi räknat på ett företag som skulle ha 17 000 anställda. Det skulle motsvara ungefär Ericssons storlek i Sverige. Skulle man kunna få en 20% riskminskning, så skulle det innebära på 5 års sikt 630 färre sjukfall. Det skulle innebära att man sparar 110 miljoner kronor i direkta kostnader hos arbetsgivaren, men också att samhället sparar 260 miljoner kronor. Så här kan man gå vidare och fundera på vad skulle då 17 minuter extra promenad innebära för oss i Sverige som helhet. Ja, vi vet att det skulle minska på 5 års sikt. Ungefär 4 700 färre skulle slippa drabbas av diabetes. Vi vet att 2 200 skulle slippa hjärt- och kärlsjukdom. Det skulle arbetsgivarna spara 700 miljoner kronor på och samhället 2 miljarder kronor på. Frågan är ju inte bara det att säga ut och gå. Det handlar ju om att få till de där livsstilsförändringarna. För lika svårt är det för folk att sluta röka. Är det för folk att sluta sitta? Som kontorsarbetare eller tjänsteman så är man ju lite grann sån där kontorssittare. Och kanske bara kommer upp en 4 000 steg och långt ifrån de 10 000 som man bör ligga på av hälsoskäl. Att jag tar upp de här olika modellerna för att räkna, det är för att visa på att den här typen av enkla resonemang när vi säger vi har inte råd, det drabbar just ofta den här typen av förebyggande insatser som skulle kunna minska risker och markant också öka lönsamheten. Problemet är inte att vi inte har råd, problemet är att vi har inte råd att låta bli. Och att vi också framför allt har okalkylerade risker som vi inte fått in i våra ekonomiska system. Men vi är likväl där och betalar för dem. Både i form av livskvalitet och hälsa på samma sätt som vi också gör det rent ekonomiskt. Allt det här har vi också öppet på våra hemsidor. Vi håller nu från vår stiftelse Idéer för livet på att bygga upp en katalog med de här typerna av verktygen där vi mäter de sociala effekterna och också tittar på det ekonomiska värdeskapandet. Vilket vi tycker är viktigt att vi krokar arm med både organisationer, oavsett om de är inom den offentliga delen av välfärden, den ideella eller för den delen det privata. Att vi alla är med och ser vad händer om vi applicerar försäkringslogiken och faktiskt tittar på förebyggande av risker som en investering istället bara för en kostnad som vi inte har råd med. För vi vet att det blir förbaskat dyrt. Det här sättet att tänka, det är någonting som också affärsmagasinet Fortune har lyft upp. Vad innebär det när man som företag börjar integrera hållbarhetsfrågan och utmaningarna och titta på det utifrån hur kan vi lösa kritiska kundbehov som samtidigt löser kritiska samhällsutmaningar. Jag har gett ett exempel på hur vi jobbar rörande hälsa. Fortune har listat ett antal bolag, 50 bolag på sin Change the World-list. Vi fick en hedrande 20-placering förra året, vilket vi är glada för. Det jag är ännu gladare för det är att jag vet att Fortune kommer göra det här år efter år. Och att man just tittar integrerat. Vad har bolagen gjort för innovationer som skapat reell affärsnytta och reell samhällsnytta, allt i ett. Det är ett shared value. Och någonting som jag tror också är nödvändigt för att vi ska kunna möta de samhällsutmaningar som vi har framför oss. Tack för mig! Tack så mycket Lena. Lena, du kommer tillbaka i paneldiskussionen och då får ni möjligheter att ställa frågor också till Lena. Så stort tack så länge Lena Hök, ett otroligt intressant exempel på hur man verkligen på riktigt integrerar hållbarhet i affären. Inte minst när det gäller de här sociala effekterna som ju kanske är allra knepigast av allt faktiskt att sätta siffror på. Hörrni, nu innan vi ska fortsätta att träffa minister och andra spännande personer så ska ni få dricka kaffe. Jag tänker att vi ska försöka vara lite så här disciplinerade även om vi ska röra oss mycket. Som Lena säger, det förlänger ju våra liv. Så ni får inte gå ut och röka nu utan ni ska gå ut och röra på er lite, prata lite. 10:40 prick så startar vi här med ministern.